Det kommer igen då. Varmt välkommen till den här sista modulen i din resa till livstransformatör. I den här modulen så kommer vi att knyta ihop säcken. Vi kommer göra yogisk budo. Ja, och vi kommer också göra yoga med fokus på vårt körtelsystem och fördjupa oss i vår meditationspraktik. Vi kommer lyssna på fantastiska livsberättelser. Mm. Och vi kommer att skapa kreativt från hjärtat. Och sen avrundar vi givetvis med en fest. Ja, vi kommer att bjuda er på fantastisk vegetarisk mat. Och så blir ni också certifierade på slutet av modulen. Så ni går härifrån som livslevande livstransformatörer. Mm.